Nu ska vi göra en slags potatisgratäng efter recept av en YouTube-kock vid namn av Jean-Pierre. Koka potatis med lite vitlök i. Och ska vi göra knaperstekta bacon. Baconen in i ugnen i 20 minuter på 190 grader. Och haft i smör och ost, cheddarost. Det skulle vara gruyère i det receptet, men jag tog cheddar istället. Och ska ha salt och peppar i det också. Enligt receptet ska det bara vara smör, så nu hade vi bara det. Men man kan ju ha lite mjölk också. Ja, då var det alltså ströbröd, parmesanost och baconbitar på toppen. Och sen 20-25 minuter i ugnen på samma temperatur, 190 grader.